Zombie apocalypse. Boom, what's up? God morgon. Viktresan, tjockisresan, bantresan, allresan, tröttresan. Vi väger, snackar sen. Yeah. Hoppas det är bra med alla. Själv är det mycket bättre. Just nu är jag givetvis jättetrött. Så vi kollar första. Hon har fått 4,1. Ja, det måste vara upp massa igen. Ja, vi tar vänster. Telefonen startar, det tar ikapp allting, jag vet. Ja, den andra, men hon har fått 4,1, spikar vi och nu flyttar vi på oss. Boom, tjena. Vi har kört introt, vi har vägt oss. Nu är det viktresan. Jag ska inleda med att säga, jag är så trött på mänskligheten. Så trött på mänskligheten. Jag jobbar liksom varje dag, mer eller mindre dygnet runt. Och ändå känns det som folk bara otrevliga, obehagliga. Alltså mycket anfall, mycket bråk. Så alltså bara så. Det är så fel ut på folk. Alltså generellt sett. Alltså det är, jag är jätteledsen. Men hur är det möjligt att så stor del, majoriteten av världens befolkning är helt pandör alltså. Jag vet inte om jag har berättat om min 100-regel. Jag har börjat fila sedan några år tillbaka på en 100-regel. Ni får döma mig, ni får kalla mig vad jag vill. Men hear me out. Innan vi går på någonting, jag ska berätta om 100-regeln. 100-regeln är så här. Att jag får ha högst 100 personer som jag får behålla kvar i livet. Och så fimpar vi alla andra på hela jorden. Alla andra på hela jorden. Väck. Jag får behålla 100 pers. Jag har inte kommit upp i 100 pers än. Förstår ni? Ja, jag är misantrop. Om ni inte vet vad det är får ni googla det. Ja, jag är misantrop. Det är jag. Men. Alltså år efter år liksom så vill man ändå ha tro och hopp på mänskligheten. Och till och med i de närmsta kretsarna, i din krets också, i din närmsta familj, så är de här trollen, de här energitjuvarna, de här vidorna liksom, som man tvingas stå ut med på olika sätt. Alltså jag är så trött på det. Alltså jag är så trött på det. Att vara trevlig mot folk som inte förtjänade ett enda dugg. Och jag förstår att folk tappar på det. Om ni har sett filmen Falling Down. Har ni inte sett den? Med Kirk Douglas i huvudrollen. Kurt Douglas. Skitsamma. Spelar ingen roll som spelar huvudrollen. Falling Down heter den. Som är precis det att han en dag i bilkön. Alltså ni måste se filmen. Han bara tappar. Och jag går jätteofta och tänker så att jag undrar alltså om man snappar en dag. Alltså. Om man bara snappar en dag liksom. Ja. Kanske. Så är det alla trött på. Alltså, du vet, överallt liksom. Överallt. I din närmsta krets. Jag kommer att tappa det. Det hände ju att jag gjorde när jag jobbade på kommunen någon gång. Redan då började jag det här med att, ni vet när människor, till och med människor i närhet,
som gärna säger saker utom att säga dem. De säger saker utom att säga dem. Gärna i offentliga, offentliga rum. Ta inte skit. Alltså jag säger till er. Sätt de jävlarna på plats. Ett par gånger på personalmöten när de sa jag, vad menar du? Ska du ställa dem till svars? Vad menar du? Peka på, vad menar du? Förklara för mig exakt vad du menar. För jag känner, jag förstår vad du säger mellan raderna. Du ska fucking säga det nu. Sitt inte där liksom och liksom topprid mig på något sätt. Och du vet, det finns inom din familj också i nära. Och vi tar alldeles för mycket skit. Vi ska inte ta skit. Och till och med om det är dina barn. Ibland så får man säga till sina barn, var inte troll. Problemet är att många människor, de lever i så infekterade familjer som man ser inte detta. För att alla är likadana. Alla är likadana. Och du vet, och inte förrän du liksom vaknar upp. Börja arbeta med dig själv. Träffa andra människor liksom så bara. Men vad är det för? Vad har ni? Har ni jättetrevliga relationer? Ni umgås ju. Men det är ju inget bråk ju. Ni har ju träff. Ni har gett, alltså jag kan säga alla år under alla min uppväxt. Med varenda jul, nu och allting. Det har alltid varit bråk nästan. Alltid varit tjafs. Alltid varit så här. Helt meningslösa. Pandöa. Diskussioner om ingenting. Som pågår i familjer mer eller mindre vid varandra högtid liksom. Så därför införde vi ju själva, när jag skapade min egen familj, när vi skapade, så införde vi, när vi träffas på våra, så har vi reglerna att vi diskuterar inte politik. Den är den viktigaste. Vi diskuterar inte politik. Vad fan är det med? Nu står det stilla för det var länge sedan vi pratade om det, brukar komma över. Men alltså ni förstår. Så sätter man de spelreglerna. Därför folk klarar inte av det. Och sen så... Ja, folk använder dem det som ett sätt att liksom bara skapa kaos. Sen är det rätt bra att skippa alkoholen också. I det absolut längsta det är möjligt att skippa den alltså. Den är så... Alltså visst det är lätt för mig att säga för att jag inte dricker. Men skippa den alltså. Jag är så trött på mänskligheten alltså. Och du vet, det är så frustrerande när du sköter kundtjänsten. Och kunder kommer in och de är så vidriga. Alltså ni ska se kommunikationen som jag har från kunder ibland. Alltså ni ska se. Alltså tänk att det är en vuxen människa som skriver så till ett företag. Alltså, så vill man bara svara. Men du är en jättesjuk människa. Har du ingen i din omgivning som upplyser om att du är en väldigt, väldigt sjuk människa? Extremt sjuk människa liksom. Så det är ju så att många har ju taktik. Vi har gjort detta i 12 år. Så man börjar se taktiken. Så folk har ju den taktiken. Anfall är bästa försvar. För att de redan vet, när de kontaktar oss, att de har gjort bort sig. Den har man också lärt sig mycket genom åren. De vet detta här. Så till exempel om de har köpt fel. Om de har sabbat sin produkt. Ni vet sådana här saker. Skrivit fel adresser och liknande. Liksom. Så kör de som anfall är bästa försvar. Men jag går ju direkt. Taggar nu. Vet du, någon kan börja ett samtal med din idiot. Du kan skriva det. Fattar du ett mejl? Era jävla idioter och sånt. Ni har skickat det här och sånt här. Så bara visar det sig att de har beställt fel. Liksom. Någon som hade tagit en sax. Klippt upp. Så här, om vi säger detta i kuvertet. Så har de klippt kuvertet som en sax. Där. Så har de klippt sönder produkten. Hur kan ni vara såna idioter? Hur kan ni skicka det på ett sånt sätt? Jag bara, är du på riktigt sjuk i hela ditt huvud? Vem klipper en sån bit in i ett kuvert? Alltså ni förstår, som exempel. Liksom. Det är skrämmande och sinnessvaga som majoriteten. Bara, hur lyckades du ens starta en dator? Liksom? Nej, det var kontoformen. Vet ni vad Stampa har gjort? Stampa har tränat hela veckan! Men jag har inte undvikit det för att jag älskar att träna. Jag älskar verkligen att träna. Jag har ju varit sjuk. Så tar jag en vecka i taget.
Så jag började i söndags på 30 minuter, sen ökat 6 minuter varje dag. Så idag gjorde jag mitt 60 minuters pass. Nu är jag tillbaka i 60 minuter. Så det känns jättebra. Så det är kul. Så det är faktiskt kul. Imorgon har jag vilodag, sen kör vi igen på söndag. Så det känns nice. Vikten. Ja, jag har inte skrivit ner det. Har jag inte skrivit ner? Sorry. Vi tar pennan. Jag gör det samtidigt med. Ni vet. Ni vet ju, men jag vet ju inte, för jag minns inte. 144,1. Så 144,1 plus 0,7. Så tog 17,9. Och idag är den 25:e. Vi fick pengar idag. Okej, så varför säger jag den såhär? För jag är en, för trots jag har tränat så har jag ätit värre och ätit gott värre. Men! Vi har tagit ett beslut. Vi har tagit ett gemensamt beslut. Så vi bryter det på söndag. Så det känns ändå nice. Så vi ska stasha mycket, mycket god frukt och goda morötter och sånt här på söndag, vi bestämt. Så det ska ändå bli nice liksom. Så att, så här, för den, alltså ni som följer Saxenda-videon. Jag ska ta det med läkaren. Jag är en uttag kvar. Jag vet att jag kastar 2,6 i sjön. Ja, det är det. För att det är verkligen en blåsning. Liksom. Men jag kör det så som jag har sagt. Och sen ska jag träffa läkaren. Men ja, det gör mig ingenting. Alltså. Det gör mig verkligen ingenting. Förutom fett ölklar. Och hunger. Men så är det jag. I övrigt så. Veckan som har gått. Ja, du. Det står helt stilla, så ska vi fuska lite. Vad gjorde vi förra lördagen? Ja, alltså jag har ingen aning. Jag har verkligen ingen aning. Det står helt stilla. Så vad gjorde vi förra lördagen? Just det! Jag hade ju min träff planerad med de här som jag brukar träffa en gång i kvartalet. Som jag känt i många år sedan innan vi hade familjer. Och sen visade det sig att MFF kunde avgöra allsvenskan i lördags. Så vi ställde in det. Så vi var inne på Erik som det heter på stadion. Och såg matchen. Jag, Elliot och Micke som han den ena heter, den andra ville inte. Så vi såg matchen. Och sen så körde vi hem och vi tog det lugnt på kvällen. Och sen på söndagen så köpte vi pumpa. Den är inte skuren än. Men den ska skäras till Halloween. Den står där. Vi köpte den faktiskt på Coop. Vi hann inte. Jag skyller på frun. Vi hann inte. Det var hennes fel. Men skitsamma. Vi köpte pumpan. Den är köpt. Den ska karvas. Och sen i veckan sen har det varit mycket med barnen. De har haft aktiviteter. Katja har varit iväg med grabben och tränat. Alla har varit iväg. Mer eller mindre, jag tror. Tisdag. Tisdag, onsdag, torsdag. Ja, alla dagar har de varit iväg. Inte måndags, men varenda dag hela veckan har de varit iväg på väg. Idag så har min lilla syras grabb, de är här nere. De bor egentligen uppe i Stockholm. Typ. Så Salem. Så de är här nere nu. Syran och en av hennes unga. Så han är ju i jämnårig med min mellanson. Så han är här nu. Så han ska vara ikväll. Så trevligt så. Och jag och min fru. Eller Katja. Ni vet. Och Elliot, äldsta sonen och hans tjej Lovisa. Vi fyra ska se Smile 2. Så jag har längtat. Jag har längtat hela veckan. Jag hoppas att andra har längtat lika mycket. Jag har längtat hela veckan. Så det ska bli jättetrevligt. Och så Smile 2. Jag har längtat. Alltså jag längtar inte om den är fet eller inte. Jag har bara längtat efter att se det. Jag gillar ettan. Folk kan säga vad de vill. Jag gillar i alla fall Smile 1. Jag tyckte om det. Och har ni inte sett den så. Den är en kul skräckis. Sen imorgon då så ska jag först vinterbona skotern. Så jag har köpt 556 och sånt där. Gjorde jag. Olahaj! Så jag ska vinterbona skotern, pumpa den, ladda den full, ställa undan den igen i garaget. Se om jag kan ställa in den in. Jag kanske skulle vilja ställa in den i innersta rummet om det går bra, för där är lite bättre. Ja, vi får se.
Den ska i alla fall, den ska i alla fall vinterbonas. Sen på kvällen ska vi på party! Så det ska bli jättetrevligt. Vi ska på maskeradfest hos en av mina äldre systrar. De har byggt skräcktunnel och mat och jag ser så fram emot. Jag hoppas det blir lyckat. Jag hoppas det blir lyckat. Och jag hoppas att alla håller flabben. För jag tar inte trash. Jag har knutit handen i fickan. Jag gör det, men jag, imorgon känner jag bara, är det någon som ska försöka plocka några på? Jag kommer lacka. Jag kommer fucking lacka. Jag kommer fucking sabba hela. Nej, jag är inte så taskig med festen, men jag kommer konfrontera direkt. Jag bara, tar inte ditt skit. Ta inte ditt jävla skit. Kan ta dina jävla sarkasmer eller din ironi. För du gör det för att vara stygg. Jag kan göra så mot mina närmsta. Vi kan vara hemska mot mina närmsta. Men vi är våra närmsta liksom. Det är våra närmsta. Alltså så. Det är liksom super bros. Alltså det är riktiga bros. Det är inte min familj utan det är mina bros. Blod är inte tjockare än vatten liksom. De kan göra så. Men någon som ska försöka plocka poäng på mig. För att de gör det. För att de ska göra sig lustig. Fuck off alltså. På riktigt. Kom med det liksom. Den här videon kommer vara så gula. Så det finns en. Bryr mig inte. Vem bryr sig? Ja. Men det ska bli trevligt i alla fall. Sen på söndag ska jag till tandläkaren. Jag ska träna, sen ska jag till tandläkaren. Jag fick skjuta upp det sist när jag var sjuk. Ja, jag ska till tandläkaren på söndag. Vad ska man säga? Ja, men jag ska till tandläkaren. Jag ska laga en där och förhoppningsvis ska de laga en där också. Sura pengar, men det kan inte komma undan. Det blir ju bara värre och värre. Ju mer tanden får pajdyra blir det nästa gång. Så jag ska till tandläkaren och jag går ju bara till hon som är min. Så, och nu har de ju ändrat på tandläkaren. Så de jobbar 3-3. Så det är därför de kör lördag och söndag. Jag blir jätteglad för det. Jag bara är jättegärna. Och sen i veckan på måndag så är det IFK Göteborg hemma. Malmö kan vinna guld imorgon. Om Sirius kryssar eller slår Hammarby. Så vinner Malmö guld redan imorgon. Annars så räcker det med kryss på måndag. Men så som de spelar mot Västerås i lördags Varberg. Västerås är helt stilla. Skitsamma. Spelade i lördags. Det var. Och igår i Europa League. Så jag får du vet grejen är så att planen var ju att vi skulle ta guld i Stockholm mot Hammarby som är nästa lördag. Så där hade jag ju planerat in att hela familjen vi skulle dra fredag eftermiddag, köra upp till syran i Stockholm, vara där hela helgen, gå på fotboll på lördag. Men nu har ju allting blivit så jag är ju livrädd för att Bayern vinner imorgon och vi losar på måndag. Så då måste jag på något sätt lösa Stockholm nästa lördag. Visst, ja, den är öppen. Den är öppen. Och syran har sagt att vi är jättevälkomna. Vi är jättevälkomna trots en jobb, så det är jag tacksam för. Liksom. Men jag har inte köpt biljett eller någonting. Så att, Och sen i veckan så börjar det om. Oden har ju ungdomsbrandkåren och Torosgatorna. Båda två stormpris. Alltså det är så roligt. Vet du det här med aktivitet? Ja, nej, det är bull för oss som föräldrar. Men det är vi som har tryckt på det. Vi har tryckt på att de skulle ha aktiviteter. Så därför så är jag glad för deras skull. Båda verkligen trivs på sina aktiviteter. Det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Och Tor var med på Oden där på ungdomsbrandkåren nu i onsdags. Och han fick lov att ta på sig hans hjälm och ta på sig brand. De har ju sådana kläder när de är där liksom. Och han var, jag vill också på, jag kan ha dubbla aktiviteter. Men man måste vara 11 år för att vara där liksom. Så, 12 för att vara där. Så, men det var ändå roligt. Det är kul. Det är kul. Det är väl kul att se sina unga vara glada så förutom att bara sitta med mobilen, plattan och datorn. Det är liksom, för det är oftast det. Det är liksom så. Då så är de sura och kinkiga rövar ungarna faktiskt. Jag ska vara riktigt ärlig så här. Liksom. Men och se dem göra det här liksom och inga mobiler, och inga plattor, inga datorer utan bara liksom, bara göra saker. Det är liksom verkligen de gör saker.
Alltså både scouterna och ungdomsbrandkåren, de gör saker liksom. Alltså de verkligen släcker eld och sen gör han dessutom extra. Så nu varannan vecka så har Oden varit med den riktiga, alltså det är ju riktiga brandkåren, men då är de med ute när de gör sånt här att de ska öva rökdykning. Så då får de ligga som kroppar i ett sånt hus som är rök. Markör heter det. Så får de bära ut dem och sånt. Riktigt häftigt. Och det är liksom 3 timmar extra en annan dag. Han var jaja, 8:30, 8:30 liksom. Förutom det vanliga ungdomsbrandkåren. Han love it. Alltså, så känner jag mina barn, ni vet liksom. Så det är jätteroligt. Jätteroligt är det. Hur drygt den är för oss som föräldrar. Ja, nej, men det funkar. Det är okej tider. Det är faktiskt okej tider. Ja, det finns ju de barn som har liksom aktiviteter som är så. 4 fredag eftermiddag. Bara, ah, 4 fredag så. Ja. Nej. Och sen, så vi får se, ni kommer veta mer nästa fredag när vi kör denna här. Kanske gör den från bilen, kanske uppifrån Stockholm, bara, jo, vi får se. Men tack för att ni lyssnade hela vägen, om ni nu gjorde det, och jag önskar en fantastiskt fin helg, och tummen upp liksom, och ta hand om er, och sprid kärlek, och ta ingen skit, så det är. Det är så bull när man tvingas ta skit liksom. Samma på nätet liksom. Folk är såna vidare. Tänk bara för topp. Alltså, vet, risken är ju att för det är ju bara mesar liksom. Det är bara förlorare som beter sig så. Men att man ändå liksom, man hade bara tappat. Det är ju det som är så. Det är det de här inte förstår. Det är ju det de här inte förstår liksom. Så många som är flabbiga, om jag ska använda uttrycket. De är flabbiga, men de fattar inte egentligen vad det innebär liksom. Fattar inte vad det innebär. Och till slut så kommer du vara flabbig i fel tillfälle. Jag har lärt mig den hårda vägen. Jag var jävligt flabbig en gång. Jag fick på flabben liksom. För att jag, du vet, det spelar ingen stor och stark, du vet. Kommer alltid träffa någon som är flabben för att det är flabben liksom. Bara för att man inte håller, käften liksom. Ja. Yes, yes. Boom. Var rädd om er. Hej.